Nu vet du hur hissmontör har ibland. De är säkert nyckla färdiga allt. Ja, nu vet du att vi kommer in i ett hus med en sån här hiss. Thyssen Svenska hiss. Thyssen Svenska hiss. Ja, det här som snart är det, det ser du Thyssen rör. Ja. Den var svetsad. Fullt allmänt fuskbygge. Där. Ja, du. Ta en snabb check på den. Den går för långt ner, märker jag. Håll in den en gång. Håll in stoppknappen. Och sen släpper du precis när dörrarna är stängda. Håll in. Håll in.
sitter längst ner. Mm. Hissen åt iväg när den här var öppna. Okej. Låter dig filma. Stäng inte den helt. Jaha, men knappar inte lyst den. Thyssen svenska hiss. Oj. Lås. Nej. Kanske programmerar att köra direkt upp hit från nollan. Kändes inte något. Skitsklädd. Tillbyggt våning. Nej, men. What the fuck? Ovanligt egentligen. Hissen sköts av Thyssen Svenska AB. Thyssen svenska hiss AB. Det var nog i samband med att svenska hiss blev uppköpt av Thyssen på 90-talet. Let's try to see how.